Jag älskar bilar och att köra dem, men är de framtiden? För privatekonomin, miljön och riskerna för olyckor? Jag heter Kristoffer Triumf och jag har träffat Håkan Samuelsson, vd på Volvo Cars, som har tänkt mycket på det här. Och i tre avsnitt pratar vi små detaljer och stora visioner. Den här delen handlar om framtidens motorer. Jag har förstått att ni på Volvo gör skillnad på elbil och elektrifierad bil. Men vad är det för skillnad? Alltså en elbil är ju en ren elektrisk bil. Den har betydligt mer batterier och har längre körsträcka. Men när batterierna är tomma så stannar bilen. En elektrifierad bil, det menar jag egentligen twin engine, alltså en hybridbil. Den har fortfarande en förbränningsmotor och dessutom en elmotor. Och den kan då köras rent elektriskt. Men när batterierna är tomma så kan man, blir man inte stående utan går köra vidare med en konventionell förbränningsmotor också. Det är ju ett koncept som framförallt är lättare att använda i dagsläget när det fortfarande har begränsad tillgång på snabbladdningsstationer i landet. Tror du att el är framtidens bränsle? Vår ambition är att få ut 1 miljon elektrifierade Volvo-bilar på våra vägar till 2025. Varför har ni satt det målet? Jag tror det är viktigt att vi sätter ner foten och säger tydligt vad vi tror på. Andra aktörer investerar i snabbladdningsstationer och är med. De måste ju veta att det finns en marknad för de laddstationerna. Vi tror på elektrifiering. Vi menar att det är rätt väg framåt. Finns det miljövänliga bilar? Minska miljöpåverkan från bilar, det skulle jag vilja säga ett mer nyanserat sätt än att säga att bilar är miljövänliga. Jag tror alltid mobilitet kommer innebära en viss ingrepp i miljön, men jag tror att det handlar om att minimera den. Håkan, jag tror att det är många som är nyfikna. Berätta om Volvos kommande elbil. Elbilen har ju väldigt många fördelar. En av de stora nackdelarna hittills var egentligen räckvidden. Och det kräver ju naturligtvis utveckling av bättre batterier och få ner kostnaderna på batterier. Och det är väl därför det här steget har dröjt. Att vi har ju börjat med att göra hybridbilar. Men runt 2019 ska vi vara ute med en sån här bil på marknaden. Rullar de här redan? Ja, självklart. Jag menar, en utvecklingen av en bil tar ju ett antal år, så de bilarna som ska ut 2019 vet vi ju ganska väl hur de ser ut idag. Spännande. Spännande. Look into the sun as a new day is rising.